Nu har vi redan tittat på hur nervsystemet ser ut hos olika djurgrupper, inklusive människan. Men för att kunna förstå hur det fungerar, och inte minst för att kunna förstå hur alla våra sinnesorgan fungerar, måste man först veta lite mer om hur själva nervcellen fungerar. Och nu ska jag berätta också att det är så här, att jag har knoppat ihop en liten PDF så att du inte behöver rita av allt utan kan fylla i de strukturer och annat som jag går igenom i den här videogenomgången. Länken hittar du i beskrivningen. Jag rekommenderar förresten att du skriver ut den på en färgskrivare för det underlättar lite längre fram som du kommer att få se. I PDF:en hittar du först och främst den här bilden och då är det ju nervcellens anatomi vi ska prata om då. Vi fyller först i cellkroppen och cellkärnan här och det är inte så mycket att säga om dem egentligen. Betydligt intressantare är dendriterna här borta. De tar emot och leder nervimpulser in till cellen. Axonet som börjar här och leder hela vägen bort till höger leder istället nervsignalen ut från nervcellen. Det ska vi ta och skriva någonting om också, så fram med dina vanliga anteckningar. Cellkropp och cellkärna som sagt, det är inte mycket att säga om det. Dendriter tar emot nervsignaler och axon skickar ut nervsignaler. Nästa sak som vi fyller i vår anatomibild är schwannzell här och myelinskida här. Men vänta nu, det där ser ju nästan precis likadant ut. Vad är skillnaden? Fram med anteckningarna igen så ska jag förklara. Schwannzellen, skriver vi, är en typ av gliacell som producerar myelin. Okej, så vad är då en gliacell? Jo, det är en grupp av celler som fungerar som stödjeceller eller underhållande celler i nervsystemet. Myelin är sedan ett slags elektriskt isolerande material som alltså produceras av schwannzellen. Myelinet är rikt på fett och proteiner och det är därför som det är isolerande. Mellan myelinskidorna hittar vi en slags noder som kallas för Ranvierska noder. Det var en herre som heter Ranvier som först upptäckte och beskrev dem. Vi skriver att en Ranviersk nod är en oisolerad öppning mellan två myelinskidor. Allra sist här borta hittar vi slutet på nervcellen, alltså en axonände eller synaps. Vi skriver så här att axonänden är en koppling till nästa cell. Det där nästa cell, det är alltså en cell som nervcellen kommunicerar med. Det kan antingen vara en annan nervcell, en muskelcell eller en körtelcell. Nu ska vi bara ta och skriva in här också att nervsignalen alltså rör sig längs med axonet på det här sättet. Vi antecknar också att nervsignalen går från dendrit till axon och då är det en typ av elektrisk signal. I synapsen är det däremot en kemisk signal. Vi tittar vidare på det alldeles strax. Först lägger vi bara till att en nerv, det är flera eller många parallella axoner. Nu ska vi ta och titta på hur nervsignalen leds elektriskt genom nerven. Den här bilden, ungefär, finns också i PDF:en och alldeles strax ska du ta och fylla i några grejer i den. Eller rättare sagt nu. Du skriver direkt att nu handlar det om vilopotentialen och att vi har cytoplasman här, det vill säga att detta är insidan av cellen och detta är utsidan. Vi har axonmembranet här och längst här till vänster är ett protein som är en kaliumspecifik kanal. Den släpper alltså bara genom kaliumjoner. Just nu är den stängd som du kan se här. Det här gröna proteinet i mitten är en natriumkaliumpump och det blåa här till höger är en natriumkanal som också är stängd. Nu ska vi titta mer ingående på den här natriumkaliumpumpen. Den funkar så att den pumpar ut tre natriumjoner på det här sättet. Ta och skriv in det i din PDF-utskrift också. Samtidigt så pumpar den faktiskt in två kaliumjoner. Det här är en energikrävande process som alltså förbrukar ATP. Att det pumpas ut tre plusladdningar samtidigt som det bara pumpas in två plusladdningar gör att det blir mer plusladdning på utsidan och alltså mer minusladdningar på insidan. Det uppstår då en elektrisk potentialskillnad mellan in- och utsida i axonet. Och det här har man faktiskt mätt upp genom att sticka in en mycket tunn elektrod i ett axon på det här sättet. Potentialskillnaden är ungefär minus 70 millivolt och det skriver du in också. Så här ser det alltså ut när nervcellen är i vila och det inte kommer någon nervsignal alls. Det är därför som det här kallas för vilopotential. Men här blir ingen vila för dig utan du ska anteckna lite till detta också. Vi skriver att natriumkaliumpumpen upprätthåller vilopotentialen. Tack vare pumpen blir det fler positiva joner ut än in,
vilket leder till att det blir en skillnad i elektrisk laddning på in- och utsidan om axonmembranet. Potentialskillnaden är ungefär minus 70 millivolt, men det varierar lite mellan olika celltyper och organismer. I nästa bild ska jag berätta vad det är som händer när nervcellen tar emot en signal. Det kallas för aktionspotential och den beror på en depolarisation av membranet. Det som händer är så här, att när membranpotentialen stiger så öppnas den här natriumkanalen. Då blir det fritt fram för de positiva natriumjonerna att strömma in, och de strömmar in massor, inte bara tre som jag ritar här. Det som händer då är att det blir en massa positiva joner på insidan av membranet, och då blir membranpotentialen istället ungefär plus 40 millivolt. Det här är alltså den elektriska signalen som skickas vidare i nervcellen. Vi skriver så här, att natriumkanalen öppnas när membranpotentialen stiger över minus 55 millivolt. Då strömmar natriumjoner in och membranpotentialen stiger ytterligare upp till ungefär plus 40 millivolt. När signalen har gått förbi så måste vilopotentialen återställas. Det sker under en vänteperiod eller refraktärperiod då det först sker en hyperpolarisering eller överpolarisering. Vi ska se hur det går till. Först stängs natriumkanalen här borta. Och på grund av den förändring i membranpotential som har inträffat öppnas istället kaliumkanalen så här. Eftersom vi har en massa kaliumjoner i cytoplasman så diffunderar de nu längs sin koncentrationsgradient ut ur cellen så här. Och precis som innan så är det långt mer än de två joner som jag ritar in här. Det gör att plötsligt blir det åter mer plusladdat på utsidan än på insidan av membranet. Och membranpotentialen sjunker ända ner till minus 80 millivolt. Och det är det som menas med att det blir en hyperpolarisering. Nu är det en massa kaliumjoner på utsidan och en massa natriumjoner på insidan. Det allra mesta diffunderar över till andra sidan via andra kanalproteiner. Tack vare natriumkaliumpumpen byggs en ny vilopotential upp och nervcellen är redo att skicka en ny signal. Vi antecknar att refraktärperioden börjar med att natriumkanalerna stängs. Då blir det också under en kort stund omöjligt för nervcellen att skicka iväg någon ny nervsignal. De spänningskänsliga kaliumkanalerna öppnas nu istället och kaliumjoner strömmar ut. Membranet hyperpolariseras, eller överpolariseras, och membranpotentialen blir ännu mer negativ än den är i vilotillståndet, ungefär minus 80 millivolt. Så småningom sker det då en repolarisation. Den höga kaliumkoncentrationen på utsidan gör att kaliumjoner diffunderar in, och den höga natriumkoncentrationen på insidan gör att natriumjoner diffunderar ut. Och till slut återupprättar natriumkaliumpumpen vilopotentialen igen. Nu vet vi hur själva signalen ser ut, men hur leds den vidare framåt? Jag ska förklara först och visa sen. Natriumjoner som kommit in via de öppna natriumkanalerna diffunderar längs axonmembranets insida. De orsakar då en förändring i membranpotentialen på det nya stället. Det leder till att nya natriumkanaler öppnas och att en ny aktionspotential uppstår. Innan du ritar lite till det här ska vi bara påminna oss om hur nervsignalen går på det här hållet från vänster till höger i min bild. Nu förstorar vi upp axonet lite och ritar upp hur det ser ut när vilopotentialen har byggts upp. Men du ritar inte av det här riktigt än, jag säger till när det är dags. När vilopotentialen har byggts upp har vi det så här att det är positivt laddat på utsidan av axonmembranet och negativt laddat på insidan inuti axonet. Men så här, längst till vänster, sker det en sån här depolarisation på grund av att natriumjoner släpps in i cellen. Då blir det mer positivt på insidan än på utsidan. Så sa jag ju också så här att natriumjonerna diffunderar längs insidan på membranet, på det här sättet. Det gör att membranet fortsätter att depolariseras åt höger på det här sättet. Och nu kan du rita av det här. Jag ska dock ta och kopiera den här bilden och fortsätta rita lite till. Men du ska inte rita det här som jag gör nu riktigt heller än. Här längst till vänster har det ju varit depolariserat en liten stund nu. Då öppnas istället kaliumkanalerna som släpper ut kaliumjoner. Samtidigt fortsätter natriumjoner att diffundera åt höger här borta. Titta nu noga när jag gör animeringen. Här längst till vänster
har membranet hyperpolariserats, medan aktionspotentialen flyttar sig neråt axonet tack vare natriumjonernas diffusion. Efter ytterligare en liten stund har depolariseringen och hyperpolariseringen fortsatt så pass att det nu ser ut så här. Och vet du vad? Nu är den här bilden färdig för dig att rita av igen. Jag kopierar dock återigen den här bilden och fortsätter att rita lite i den. Längst till vänster, här, har natriumkaliumpumpen varit igång så länge att vilopotentialen åter har uppstått. Aktionspotentialen flyttar sig ännu längre ner längs axonet och nervcellen blir åter redo att ta emot och skicka nervsignal. Och varsågod att rita av. Nu är det dock tyvärr så här att den här diffusionen är ganska långsam över långa sträckor. Därför hoppar istället signalen mellan de Ranvierska noderna ungefär så här. Det funkar så att när axonet har depolariserats i en nod, till exempel här, så påverkar det elektriska fältet natriumkanalerna i nästa nod, här, så att de öppnas och axonet polariseras där också. Så det är tack vare de isolerande myelinskynorna som nervsignalen kan hoppa fram, och det gör att den går mycket fortare. Till detta skriver vi att förändringen i membranpotential i en Ranviersk nod påverkar nästa. Natriumkanalerna i nästa nod öppnas, vilket gör att nervsignalen så att säga hoppar mellan de Ranvierska noderna. Nu ska vi avsluta med att titta på hur nervsignalen leds vidare i synapsen. Där övergår signalen från att vara elektrisk till att vara kemisk. Vi skriver så här att i synapsen sker det en exocytos av neurotransmittorer och ritar upp en synaps på det här sättet. Här har vi ändan på nervcell. Och här till höger är den mottagande cellen, som alltså kan vara en annan nervcell, en muskelcell eller en körtelcell. I den mottagande cellens membran sitter en massa kanalproteiner med receptorer. Jag förklarar alldeles strax vad det betyder. Nu blir det lite animeringar så du kan slappna av med ritandet en liten stund. När det kommer en nervsignal till synapsen härifrån så skickas en massa neurotransmittorer ut via exocytosblåsor på det här sättet. Neurotransmittorer, det är små organiska molekyler som har till uppgift just att föra över, transmit på engelska, en nervsignal. När neurotransmittorerna släpps ut i mellanrummet mellan de två cellerna, diffunderar de över, så här. Och ser du här uppe att där har en neurotransmitter bundit till receptorn som är på det här kanalproteinet. Det gör att kanalproteinet öppnas upp och i mitt exempel här släpper det igenom kalciumjoner. När många kanalproteiner öppnas upp blir det ett stort inflöde av joner, vilket påverkar cellen att göra något. Action! Om det till exempel är en muskelcell gör inflödet av kalciumjoner att den dras samman. Om det är en nervcell gör inflödet av positiva joner att membranet depolariseras och en ny signal skickas ut. Fast det kan också vara så att det här kanalproteinet är specifikt för negativa kloridjoner. Då hämmas istället signalen så att det blir svårare för nervcellen att fyra av igen. Och nu är det förresten färdigt för dig att rita av den här bilden. Vi avslutar med att skriva lite om synapsen också. Neurotransmittorer frisläpps från nervändan via exocytos. De diffunderar över till receptorer på mottagarcellen. Där gör de att jonkanaler öppnas upp och släpper in joner, vilket leder till action hos cellen. Eller inte om det är en hämmande signal. Det som återstår nu är att få bort neurotransmittern på något sätt. Några diffunderar bort, medan andra återtas till nervcellen. Men de allra flesta bryts ner mycket fort. Det leder mig nu till två frågor till dig. Vad tror du händer om neurotransmittern hindras från att nå receptorn? Och vad händer om neurotransmittern inte kan brytas ner? Fundera på det du!